morgon och välkomna till Stardew Valley ihop med Marcus och Matilda. Hej, hej. Hallå. Idag har vi en späckad dag framför oss. Jag ska åka till nya minan, eller minen. Och sen så är det festival ikväll. Klockan 10. Toffe. Ja. Jag har en gåva till dig. Åh, får jag? Var är du? Jag är på väg tillbaks. Jaha, vad fan är du? Har du fått large egg? Här. Oj, jag råkar nästan äta det. Toffe, jag har en gåva till dig. Har du gåva till mig? Är potatis? Ja, det ska till community center. Okej, jag måste dit först och lämna lite saker. Oj, jag ska inte äta stort ägg. Nej. Nej, om du gör det då är du fan död alltså. Men det var nog mer. Vi ska ha med oss lite hej. Var det 10 hej? Och de där ska vi ha sen. Okej. Du, behöver du sån här bokshoj? Ser du vad jag har här? Ja, jag tar med mig igen. Ja, fan, du kan inte ta med. Vänta, skulle kossorna mjölkas automatiskt nu? Eller hur var det? Ja, det har de gjort. Ja, de har mjölkas automatiskt. Men jag skulle grotta hela dagen idag, men nu vart det ju grejer i vägen igen. Jag kommer aldrig komma till den där jävla grottan. Du har inte någonsin gått hit än. Vänta, jag får inte gå in i stan. För att det är festival snart. Jag kan inte gå till community. Ja, men då ska du till grottan för fan. Du måste till grottan, Toppe. Eller ska du till... Är det sandgrottan du tänker dig då? Ja. Nya grottan. Nya grottan. Jag hänger nog med till grottan. Du, vi har inte råd att gå till grottan. Jaha. Nej, jag har inte råd att gå till grottan. Fan! Jag får aldrig gå till grottan! Men vad fan, sälj någonting bara lite snabbt då. Ja, men det får vi inte förrän imorgon om vi inte hittar någon som vill köpa det av oss. Idag. Jag går och fiskar i ilska. Vänta, okay. Då kan jag göra så här. Då ska vi, nu ska vi greja med folk i stan här. Vi ska ge present till Emily och vi ska ge present till Borgmästaren. Men du fick inte gå in till stan ju. Ja, jävlar också. De bor i stan. Nej, de bor i stan. Du får inte gå in till dem. Hade du flörtat fortfarande med Lea så hade du kunnat gå hem till henne, men gör du inte det längre. Jag flörtar med alla, så vi kan prata lite med henne igen. Hon kan få sin sallad idag. Ja, du, vi borde också säga att vi fick ett brev off-cam om att vi fick ett erbjudande av Marnie, hon som håller i farmdjuren, om att man kunde köpa en autograbber. Och den autograben tillåter oss att automjölka kossor. Den där. Så vi la den, vi köpte den för 25 000. Det är därför vi är panka nu, om du undrar varför. Så vi köpte den för 25 000 och nu behöver vi aldrig någonsin nudda en kossa igen. De kommer auto... Jo, man behöver faktiskt klappa dem. Ja, men det säger du. Ja, men det är för att de behöver ju sina hjärtan uppladdade varje dag ändå. Alltså för att de ska bli bättre kossor. Typ. Men det går mycket snabbare än att vattna dem. Och du behöver inte ett item för det. Jag vet. Vi har ju inte svamparna. Vi har inte tömt svampar på evigheters evighet. Haha! Nej, så. Men vad fan, jag som skulle grotta idag. Men okej, jag kan gå till Robin och typ titta vad hon har för något kul. Om hon är där. Ja, om du vill uppgradera ditt hus. Mm. Vi har inte pengar, men... Nej, men jag kan titta lite vad hon har för alternativ. Oj. Mm. Så. Den där jäkla grottan. Så måste vi vänta ända till kvällen för att få gå på festival. Och jag får bara upp skitfisk ur sjön, så det är bokstaven skit. Ja, alltihopa. Det är inte bra. Är du hemma? Hon är här. Okej, så vi kollar på shop först. Det är bara såna här grejer vi kan köpa. Stol. Kalender. Basic logs. Vänta, vad är det här då? Alltså när man får upp kossorna i mycket kärleksnivå så kan man ju sälja dem. Kan man? För mycket? Ja. 1200 säljer vi dem för just nu ungefär. Wow. Watering can silo. Skulle vi ha ett till silo sen? Jag vet inte hur mycket vi köpte dem för. Va? Skulle vi ha ett till silo sen eller? Nej, vi kom på att det behövdes inte för att vi kan plocka ut praktiskt taget hela silo och lägga det i en kista istället och sen bara fortsätta. Mm, vi gör så istället. Så vi behöver faktiskt inget silo. Men den däremot, vänta, create flour from wheat, den är bra för wheat har vi ju så jävla mycket av. Ja,
Och då kan du få, ja, den där, den har vi på sikte. Shed. Hur mycket kostar den, by the way? 2 500 bara, och sen lite wood och skit. Cloth, har vi något tyg? Nej, jag tror inte, men det kanske går att köpa. Däremot, shed, den är också intresserad av hur stor den är inomhus. För att, det var det jag ville ha egentligen, fabrik. Det där är ju bara, alltså ett hus, general purpose. Så den gillar jag. Fiskepond. Just det, hästar skulle vi fixa också. Ja, just det. Vi har big coop, big barn, chip. Ja, just det är den skräp man kastar grejer i. Men den alltså, hade faktiskt varit bra att köpa en sån också. Kan du köpa en sån? En shipping container? Nej, ja, jag måste ha wood bara. Ja, ah, okej. Okay. För i så fall hade vi kunnat lägga en här inne i vårt ställe här. Så att vi bara har en typ direkt här eller någonting. Så. Ja, men det går inte att flytta den vi har eller? Nej. Det vet jag inte, kanske. Du är en som kan kolla det. Ja, oh, vänta, det gör man ju hos henne, ja. Ja. För det är ju bättre att ha den där inne. Oh. Du, här ligger en wooden club. Det är jag ju, Micke. Jaha. Jag hittade den när jag var nere i grottan och skulle plocka gräs för korna. För det gör man i grottan när det finns slut på land. Demolish. Landgräs. Där. Move. Kan jag move? Nej, vi kan inte movea den. Nej. Man måste köpa en ny någonting. Mm. Men jag kan gå och hämta lite trä och så gör vi en ny sån. Mm. Oj, nu kom det någon så här konstig musik. Är det? Jag har typ så här små bjällrar, jättetyst i bakgrunden. Lätt mystiskt. Här är den här bara en loom-grejen. Turns raw wool into fine cloth. Ah, okej. Okay. Ja, och vi har ju inte så mycket wool. Nej, så. Vi har väl inget wool alls som jag inte missminner mig. Nej, men jädra, jag måste ha. Wool får vi ju från goats eller får. Ja, det är väl får. Får. Por favor. Here I come, Robin. Hey, Robin. Det känns som jag har sprungit på den här vägen några varv nu. Jag vill ha festival. Festivalen börjar 10, så. Mm, det är ganska långt kvar dit. Yes, hon är kvar. Hej! Construct, vi ska ha en... Jaha, vi båda fixar upp lite här. Spilt. Jag brukar bara lämna lite fläckar så kan man... Ska vi ha den... Ska vi ha den? Ska vi ha den mitt i någonstans, eller? Så man kan komma åt den... Alltså, jag tänkte mig att vi har den på något fint... Åh, upp ett steg och sen till höger. Där, ja. Där? Ett steg till höger. Där. Där. Det är schysst med lite för då delay. Ligger den ju mot... Då ligger den mot stängslet. Precis. Ingenting kommer ju vara på det stängslet. Hallå? Men vadå, det här är ju bara en säljpåse. Ja, exakt. Så vi kan sälja mycket närmare om vi har panik, liksom. Ah. Jag tycker det är gött. Ja, den kostar typ ingenting. Jag lägga den där, men ja, den är 10 meter ifrån. Alltså. Ja, men du måste gå igenom stängsel och hålla på. Hålla på? Det är det som är krångligt. Har Linus något du, att säga? Du, när börjar grejen? Klockan 10? Ja. 10 p.m. Ja. Happy 10 p.m. Kan man gå in till honom, eller? Det kan man. Oj, vilket litet tält han har. Åh, jävlar. Vad fan är det för ställe du är inne i? Han är inne i hans tält, du. Ah, Linus lilla ställe. Ja. Ja, du. Men nu har vi jävligt hållit med trä, så jag går upp och hugger lite träd sista timmarna här innan det är dags för festival. Just det, du har ju börjat sätta upp massa träd. Mm. Och jag har så jäkla mycket energi nu, alltså. Okej, vi har fullt i hej nu igen. Okej. Då måste vi plocka ur. Men vad fan, nästa gång då plockar man ur mycket då? Ja, vi funderar på att vi kanske till och med ska ta sälja hö för att vi får så jävla mycket. Ja, varför inte? Kolla, nu är det så jävla gutt. Nu kan jag bara slänga i det här. Ja, lätt värt. Det kostar liksom inga pengar. Vi kan sätta ut sådana där överallt om vi vill. Ja, jag vet inte.
skit. Timber. Alltså om man låter stubben stå kvar, kan det växa upp ett trä till då? Det låter jättekonstigt, men jag på det. Det hade varit ganska gött. Highly doubt it, alltså. Mm-hmm. Det kommer regna imorgon. Då är det fisketur. Oh. Fan, då fisketur fick jag inte gå i gruvan imorgon heller. Alltså, det är jävla skit. Det händer saker. Då är det dags för fiske imorgon, man. Ja, det är dags för fiske imorgon. Jävla gruvan, den hinner ju växa igen. Och det är rain och inte någon storm, alltså. Det är vanligt rain. Åh, oh, vad skönt. Okej, okay, men vi förbereder oss på att gå till staden snart. Tänk på att snart, imorgon är sista dagen. Sista dagen vi kan fånga den. Ja, på fart. Åh, då måste vi ha den. Ja, exakt. Du får inte gå till gruvan. Ja, okej. Okej, dock. Jag har till och med lite bete att dela med mig, för jag har så himla mycket bete. Ja, så. Men det är bra. Jag har inte ens sett fiskespö som går att ha bete. Nej. Då får du fånga dina små karpar. Ja. Marcus kommer inte åt sig jättemycket hjälp, men det är okej. Du är där som mentalt stöd i alla fall. Nu är det bara en halvtimme kvar, hörni. Toffe, var är du då? Jag är på väg ner. Jag är uppe vid badhuset och hugger trä. Ja. Bör man ha med sig något speciellt i det här eventet? Jag vet ingenting om det eventet. Inte en aning. Jag tar med mig lite... Jag har två stycken karpa. Mm, nu är det igång. The Spirit's Eve has begun in the town square. Hallå, Toffe, var är du? Jag är på väg hem. I den röda kistan så finns det lite bete. Bra, bra. Plocka upp det medan du... Eller, ja, skitsamma. Den röda. Ta det i mörn. Det var inte den röda, Toffe, det där var den gröna. Ja, jag lämnar av trä i den gröna. Titta inte på mig, tjuvkikar du? Vi kan inte alls se det inte. Nej, absolut inte. Vi bara gissar att du gjorde så. Ja, ni gissar jävligt bra. Va? Oh. Här har vi saker. Oh, du. Det är en shop. Hej, Hailey. Vi har inte råd med någonting. Du. Det här. Vi har inte råd med någonting. Det fanns ett recept ju. Vad säger Jack och Lantern recipe? Ja. Vad har vi här då? Okej, vad skulle du säga då? Det jag tänkte säga är att det här är ju den här skräckfestivalen. Jag vet inte vad den heter i Japan. Men det är ju en så här klassiker att man ska gå här uppe, du vet. Och gå med en partner, du vet. Och så här skrämd i en skoter. Jaha! Det är den grejen. Vänta, men vadå? Vad har vi då? Om vi bara ska gå med någon liksom. Jag vet inte om de har gjort det att man ska gå med någon. Men det är en sån skrämmande grej. Alltså. Okej. Okay. Kan inte ens gå med någon alltså. Okej, okay, så vi går i den här grejen eller? För jag tror det är själva grejen med. Jag ska gå upp, Toffe. Ja, på väg. Här uppe. Ja, låt oss gå tillsammans då. Det kommer vara läskigt. Det står någon, här står det någon. Ja, vänta. Ja, det där har vi eller? Vad sa han och glor på? Oh, you found me. Jag tror att det har gått så scared. I can't hit hide, don't tell anyone. Han har mycket hemligheter, den här snubben. Alltså. Jag har det. Och jävlar, kolla spindeln uppe i hörnet. Mer såhär hemligheter. Åh, fy fan. Ja, nu fortsätter vi. Vad fan är det här? Vad fan? Jag tror det här var en liten Toffes sovrum. Shit, här är Penny. Åh, kolla inte. The vapor from this column is making my head spin, but I can't seem to leave. Ja, vänta. Jaha. Jävlar. Ni hittar värsta hus och grejer. Ja, nej, det var ingenting där. För det var bara ett hus. Säg. Man kunde inte kolla på den så det går in i det. En tv? Ja, det är en trasig tv alltså. Yeah, like there's something weird over there, but how did I get to it? Wow, han är inte så smart, den här Alex alltså. Nej, hej Abigail. I can't go on spiders. Jag håller med henne för fan, det här var en äcklig spindel. Och det är ett frågetecken där inne, du. Ooh, vad sist dess? Här så Sam, alltså. Ja, här så Sam, ja. Oh. That's all. Oh. It's just a dead end up here. What? Oh. Gick ni igenom? Kolla! Wow! Men nu då? Vänta, gå till höger! Toffe, gå till höger in där. What? Vi kom hit! Det är värsta kistan. En kista! Golden pumpkin! Okej. Vi alla fick varsin golden pumpkin.
Så där visste jag inte ens vad man kunde göra. Jag hade ingen aning. Inte jag heller. Okej. Okay. It's more valuable but has no other purpose. Okej. Okay. Ja, men då ska vi bara sälja den så får vi pengar. Nej! Den ska vi ju spara till nästa gång vi ska ha så här display-grejer. En i alla fall. Ja, men det är ju samma sak i fortfarande igen. Det enda vi får i display-grejen är token, så vi kan köra mer för att roulette-grejen. Det är sant, det är sant. Det är faktiskt jävligt aldrig... sant. Om man tjänar pengar på det, då hade det varit jättevärt att vänta på sådana grejer. Men i detta fall så är det ju inte värt det. Nej, för... vi kommer bara köra ett rötna token. Ja, men jo, med tokens fick vi ju en sån starfruit av, eller vad hette den? Nej, ja, inte jo, starfruit. Exakt, men vi kan, kommer ju kunna köpa sådana flera gånger, tror jag inte. Och även om vi kan så är det bara gambla fram token. Ja, exakt. Det tar bara lite längre tid. Ja, exakt. Okej. Men ska vi prata med lite folk och sen starta igång det här då? Var inte detta det? Nej, men, kan man inte starta igång det på borgmästaren? Good evening, Akali. Have you ventured into the haunted maze yet? Nej, jag tror att det är grejen. Liksom, ah, okej. Okay. Ja. Ja. Men frågan är dock, det brukar alltid finnas en sån här grej som är så här avslutandet i det. Har du hittat någon som avslutar eventet? Nej. Det var tydligen Wizardens idé, så att om vi hittar honom så kanske... Men ja, det verkar bara som att vi kan gå ut. Liksom, här igen. Och eftersom att vi inte har några pengar så... Nej, precis. Ja, synd att vi inte håller pengar för Rare Crowen. Alltså, man måste ju kollekta dem all. Ja, nej, nu har jag snackat med alla. Men vi köpte inte den andra Rare Crowen heller. Nej, här den nere till vänster. Ja. Har vi hittat trollkarlen? Nej, han är inte här. Nej, han är inte här, va? Nej, nu har jag pratat med allt och alla. Det finns ingenting. Men vi har fått en guldpumpa. Yep. Ja, vi kan ju sälja den i alla fall och kolla hur vi får. Mm. Då har vi gjort något bra idag. Ja. Vi kan använda den nya säljpåsen. Ja. Kul. Kolla, wow, vad nödvändig den här var. Släng pumporna i tunnan. Blomp. Okej, sova fort som fan nu och sen ska vi fiska imorgon hela dagen. Hela dagen. Japp. Fiska. Godnatt. Godnatt. Ja, så sen efter det, då kan du gå till den nya exalterade gruvan. Då kan jag äntligen gå ner dit. Ja, exakt. Hur mår avsnittet? Avsnittet är så här att vi ska avsluta. Vi fick 7500 för tre pumper. 2500 per pumpa. Oh, det är bra betalt alltså. Det var värt. Det där eventet var bra. Ja. Okej, nej, men vi tackar för det här avsnittet. Glöm inte att tumma upp och gilla och prenumerera. Så syns vi nästa avsnitt av Stardew Valley. Ha det gött så länge. Hej då! Hello.